Hej och välkomna till Erik Penser Bank. Jag heter Mattias Karlsson och är aktieanalytiker här på banken. Idag ska vi prata om Rottneros, ett företag med fokus på pappersmassatillverkning. Jag har med mig VD Lennart Eberle och CFO Monica Pasanen. Hej och välkomna. Tack så Tack. Mycket. God morgon. God morgon, god morgon. Ja, ni släppte ju precis ert resultat för det tredje kvartalet igår och det var ju ytterligare ett rekordkvartal får man säga. Hur skulle ni vilja sammanfatta det gångna kvartalet? Jag kan börja med övergripande. Ett väldigt turbulent kvartal som både glädjande och lite sorgligt också. Börjar vi med de glädjande bitar så har vi en rekordomsättning och ett underliggande fantastiskt resultat. Sen har vi en rad engångsposter att ta hänsyn till och det är väl där smolket i bägaren är att vi efter 70 års produktion har i augusti tagit beslut att lägga ner vår sliplinje med det tragiska konsekvenser det medför för en del av våra medarbetare och även påverka leverantörer och kunder. Men det är ju en förutsättning för att kunna fortsätta bedriva mekmassatillverkning i Rottneros i Värmland i framtiden med inriktning på massa för kartong och förpackningar. Så att massa för tidningspapper är ju tyvärr inte ett framtidscement för oss. Men det har ju skett i en situation där vi är starkt, där vi har en stark finansiell ställning och där vi kan ta och passa på och ta de här nödvändiga omstruktureringar och gör det så gott vi kan. Ja, om man då säger så här om slipmassalinjen, hur kommer det påverka ert resultat framöver här? Ni har ju tagit en avskrivning och slipmassalinjen avvecklas nu i Q4. Hur kommer den påverka era finansiella ställning och resultat? Monica, kan du svara på den frågan? Det är naturligtvis mindre försäljning av massa, vilket betyder att omsättningen kommer att minska. Samtidigt kommer vi ju att ha lägre fasta kostnader i och med att personalstyrkan i Rottneros minskar. Vi skrev också i samband med att beslutet togs i augusti att påverkan på resultatet från sliplinjen är marginell. Så summerat så ser vi att det kommer att minska omsättningen men kommer att ha en ganska begränsad effekt på det operativa resultatet. Okej. Om vi går tillbaka lite grann till just utveckling här med massacykeln då, för att det är ju, ni har ju fortfarande väldigt god efterfrågan, men om man tittar lite grann in här nu, vi ser då att massapriset har toppat på $1,500 och har fallit tillbaka $20 i början på för fjärde kvartalet. Så är det på grund av att efterfrågan viker eller vad finns det andra olika parametrar som spelar roll här? Vi rör oss in i en situation där det helt enkelt blir tuffare för våra kunder att vidarebefordra de här kraftiga kostnadsökningar som vi har sett. Och det är inte bara massa, men det är också allt som har att göra med energi, energirelaterade insatsvaror, kemikalier, transporter. Och vi ser ju nu att efterfrågan på papper och kartong kanske är också på väg att dala något eller blir något lite svagare än vad vi har sett de senaste 1,5-2 åren. Så det sammantaget gör att det blir ett lite mindre efterfrågan helt enkelt. Det är inte ett utbudschock som vi ser. Det är inte någon större utökning av massatillverkning som är på gång och som är på väg in i marknaden just nu. Så att det är en justering av en marknad som i princip har nästan varit överhettad den senaste tiden. Och den har ju varit massamarknaden har ju varit ganska lokal också. Är det någonting som, låt säga att fraktpriserna har, fraktmöjligheterna har ju begränsat export från Kina till exempel? Eller hur ser det ut på den sidan? Ja, det ser vi också en normalisering. Återigen, det har ju varit en exceptionell ansträngd situation med containerbrist och extremt höga fraktpriser. Och nu ser vi att även där
då efterfrågan bromsas in blir en normalisering, fortfarande 3 gånger så höga containerpriser som före pandemin, men inte 10 gånger så mycket. Så att ja, vi börjar se en viss återkomst av till exempel import av papper och kartong från Kina. Men samtidigt fortsätter Kina med sin noll-covid-strategi. Kina är också en ansträngd situation vad gäller energiförsörjning, och där finns det en lite tuffare styrning på vilka som får producera och inte. Så att vi får ha en vakande öga på den kommande utvecklingen helt enkelt. Mm. Och ni har ju så här nisch, lite mer så här nischad specialmassa och liknande. Hur ser det ut på från era kunders sida? Är det också tecken på avmattning? Vi ser att man börjar titta på vad som händer underliggande. Om vi tar elektrotekniska applikationer så ser vi att här ser våra kunder långa orderböcker några flera år fram in i tiden på grund av omställningen från en fossilbaserad energimix till mer förnyelsebara energier, vindparker, solarparker som kräver sin investering i infrastruktur. Filtermarknaden är också stabil, men som alltid när värdekedjorna har blivit fulla, det är fullt i olika lager, så börjar det bli en viss sättning när ekonomin håller på att bromsa in. Så jag skulle bedöma det än så länge som att det är vanliga justeringar av lagernivåer genom hela leveranskedjan, men vi får återigen följa utvecklingen noggrant. Mm. Och om vi då tittar på just Rottneros position, ni har ju en väldigt fin, stark balansräkning och en stor nettokassa. Hur kommer ni använda den nu i de här tiderna? Och jag vet ju att ni har ju annonserat investeringar i CTMP-massa och runt 160-200 miljoner. Hur kommer den här investeringen att fasas in, och hur kommer ni att använda er av era finansiella muskler under den här kommande kvartalen? Vi har flera spännande projekt på gång. Ett har du nämnt, det är CTMP-investeringen där vi bedriver ett förprojekt. Vi ser fortfarande där att det finns ju ansträngda leveranskedjor, inte minst på komponent, elektroniska komponenter och halvledare. Vi har ju också vår satsning i Polen på formpressade fibertråg som är på väg och realiseras under 2023 och med en uppstart i slutet på nästa år. Också där en joint venture investering i storleksordning 150-200 miljoner. Vi ser ju också kraven på oss och se över vår energisituation. Energieffektiviseringar är något som vi flyttar upp på investeringslistan. Vad kan vi göra för att bli helt enkelt mindre energitung i vår tillverkning? Hur kan vi komplettera våra elterminer med egen tillverkning? Också det bedrivs det för projekt. Så det finns en hel del intressanta investeringar för även i fortsättningen stärka Rottneros och fortsätta på våra långsiktiga mål att öka omsättningen av icke-massarelaterade produkter till 10%, och vi ska inte stanna där heller även i framtiden. Så att vi kommer att utveckla ett Rottneros som kan möta framtiden med en väldigt stabil situation. Mm. Och om man pratar då kanske lite grann om möjligheten då till utdelning. Ni har en utdelningspolicy där ni ska dela ut då, det är väl mellan 30-50% av nettoresultatet om inte har rätt. Hur ser ni på själva möjligheten för att bibehålla utdelningen kommande året? Den frågan lägger vi med varm hand till vår styrelse och bolagsstämman. Okej. Då undrar jag så här också med den här investeringen i Polen. Hur går den enligt plan, och när kommer den uppstarten ske? Och kommer vi få se några så här direkta effekter på ert resultat från den? Om jag tar frågan om vad projektet är, så kan Monica sen fylla in med de ekonomiska konsekvenser.
Som sagt, projektet löper på. Vi håller på att rita maskinparken och fabriken tillsammans med vår partner Arctic Paper. Vi kommer nu mot slutet av det här året gå in i en upphandlingsfas när vi får ett slutgiltigt investeringsbeslut. Än så länge är också det här ett förprojekt. Och sen ska maskinhallen som Firin nu finns, det är fördelen med en brownfield installation jämfört med en greenfield. Det finns så mycket infrastruktur som vi kan dra nytta av som finns i ett pappersbruk som Arctic Paper har i Kostrin vid den tyska gränsen. Helt enkelt dra nytta av det, så kommer installationen av maskinparken ske under de efterföljande första 9 månader 2023, och sen ska det bli en relativt snabb uppstart. Det är inte för lika komplext som en pappers- eller kartongmaskin, men det är lika väl en del utrustning som ska kopplas ihop och driftsättas. Sen vad gäller ekonomiskt resultat av vår joint venture ber jag Monica att fylla på lite. Ja, det här är ju del av vår långsiktiga strategi att utöka verksamheten med mer än försäljning av pappersmassa. Och här ser vi ju då en möjlighet att få hävstång på de utvecklingskostnader och på den tid som har lagts ner på att utveckla produkten i Sunne, och att då kunna ha en mycket större produktion i Polen. Och det är ju ett joint venture, vilket betyder att det inte är helägt av oss, men vi ser ju att det här kommer att ta oss i rätt riktning med att diversifiera oss, och det är ju för tidigt att börja tala om i kronor eller göra vad det innebär, men det är ett steg i rätt riktning. Okej. Bra, då tänkte jag bara avsluta med att lämna över, alltså, fråga er om egentligen som aktieanalytiker och som investerare, hur ska vi, så säga, vad ska vi ta med oss in i de nästa kvartalen här, om vi ska tänka på Rottner och stå som en investering? Jag tycker det vi har bevisat på de senaste åren, det är att Rottneros som en del av svensk skogs- och massa- och pappersindustrin är en del av den cirkulära ekonomin. Vi går ju starkt ur varje kris som vi har sett de senaste åren. Vi har gått starkt inom pandemin, vi har gått starkt inom 2022, vilket är ett dramatiskt och nästan till traumatiskt år om vi tittar på Rysslands anfall mot Ukraina. Och allt det här visar ju bara hur integrerad skogsindustrin är i vår ekonomi och i den omställningen vi strävar efter, då vi inte får glömma bort de här övergripande utmaningar vi har vad gäller vårt klimat. Vi har en stark och utvecklad nischstrategi. Våra segment dit vi levererar till, som förpackningar, elektrotekniska applikationer, filter, går mycket bra. Vi har en liten exponering mot hushållspapper, mjukpapper, och vi kommer minska genom nedläggning och sliplinjen vår exponering mot skriv- och tryckpapper, vilket är ju det segmentet inom vår industri som har en strukturell nedgång att hantera. Och därtill har vi starka kassaflöden och mycket solid balansräkningen som gör att vi står stabilt och kan möta den här utmaningen som många ser framför oss. Ja, jag noterar ju det att de underliggande trenderna är ju definitivt i till stor fördel för massaindustrin och kanske, ja, och till och med hela skogsindustrin definitivt. Så att, det ska bli väldigt mycket spännande och följa Rottneros resa framöver. Och med det då så tackar jag Monica och Lennart för er tid och önskar er en riktigt bra fredag och helg. Tack så mycket. Tack så mycket. Och tack till alla som har lyssnat också. Hej.